kan man se om man har en riktig stjärna hemma i stallet? Ja, det hoppas väl alla att de har ända in i det sista till den dagen man ger upp, men självklart så det är väldigt individuellt. Vissa hästar är tidigt utvecklade och jag vill ändå hävda att Järvsö Fax var bra med på det. Han var ju trots allt två i derby bakom Rolex K. Men det är inte kört för en tränare som har en häst som inte har visat den där extra gnistan i unga år? Nej, definitivt inte. Skam den som ger sig. Och vi har ju flera lysande exempel på som har blivit riktiga stjärnhästar. Till exempel? Ja, Steinlager hade väl bara tjänat 50 000 som treåring och blev ju riktigt bra, eller är riktigt bra. General de Lupin hade tjänat 200 000, han var 6 år, han har tjänat 21 miljoner. Så att, det finns hopp än så länge. 4 år gamla är de mest betrodda hästarna i V75s första avdelning. Det handlar om nummer 1, Oscar Palema, och nummer 6, Shabby Bolin. Det är nummer 1, Oscar Palema, som har det bättre utgångsläget utav de två i varje fall. Men distansen gynnar nog nummer 6, Shabby Bolin. Vi får se vem som kommer iväg snabbast utav de två. 6, Shabby Bolin öppnar bra, men det gör också nummer 1, Oscar Palema, som är invändigt. Det ser ut som att det är Ulf Olsson som har avgjort spetsstriden på utsidan, så utmanande. 2, Fancy Victor, och 6, Shabby Bolin, kommer inte alls iväg inledningsvis. Oh, relativt tyngligt i alla fall. 3, Ytter blir positionen då nummer 3, Fireskollan, galopperade. Men det var ingen snack om att det var Olsson som prickade bäst från start. Nej. Han känner ju banan mycket väl här. Han kör ju här varje vecka och han är en duktig startkusk också, Ulf. Fredrik Linder ger dock ingenting åt slumpen. Han sänder fram nummer 6, Shabby Bolin, som fick en bra position. Han var inte nöjd med den tydligen. Nej, det går inte speciellt fort just i det här läget. Och den här hästen har visat tidigare att han tål att gå utvändigt utan rygg. Och det gjorde... Det kändes som att Fredrik gjorde rätt när han klev fram här, och det kostar ingenting. Första 500 meterna travades på en 18,7. Det handlar ju om lång distans, alltså 2 varv kvar till mål. Nu finns 6, Shabby Bolin, på utsidan. Andra ytter för nummer 2, Fancy Victor. Tredje ytter för nummer 10, Peach Princess. I rygg på ledaren där finns Robert Berg med nummer 8, Ågårds Nisse. Invändigt som tredje, nummer 9, Prostatanos. Där bakom även nummer 11, Foxtrot. Liksom nummer 12, Westside Fancy. Någon är väl tvungen att ta ett initiativ. Längre ner finns också starke 5, License to Kill. För det går inte speciellt fort. Nej, det går inte speciellt fort. Men samtidigt så vet de om att Fredrik har en häst som trivs i dödens. Och han är nog inte speciellt angelägen att släppa ner någon framför. Så att det går någon nu, så det är risk att få svar och bli hängande i tredje resten av vägen, och det är ingenting som lockar för någon, utan Fredrik har låst upp det här loppet väldigt snyggt. De två mest betrodda hästarna alltså längst fram, ett Oscar Palema i täten med 6, Shabby Bolin, på utsidan, och som ni ser så händer ingenting i fältet. 1000 meter travas nämligen på 1.19. Då pratar vi faktiskt nästan Järvsö Fax tempo. Ja, det är ju farter. Han springer ännu snabbare till och med, men att det är ju nu kommer de bakifrån i tredje spår här, men de kommer ju att få svar utav Fredrik, och det kommer att bli en tung väg in för dem. Ja, det är 5, License to Kill. Per Linderoth som har tagit upp jakten är på gång via tredje spår. 5, License to Kill, som bidrar sin position som jumbo, är nu på gång att förbättra sig, ta sig fram till kvartetten där framme, som består av 1, Oscar Palema, 6, Shabby Bolin, nummer 8, Ågårds Nisse i rygg på ledaren, och andra ytter där finns nummer 2, Fancy Victor. Men vi kan ju också räkna med att tempot skruvas upp ordentligt nu under slutrundan. Ja, Fredrik har ju en rätt så trög häst också här, så att han kommer säkert att väcka upp han här ut på bort och långsidan och massera Ulf hela vägen in här nu. Bakom nummer 5, License to Kill, där finns också nummer 4, Inkasso, Stig och Johansson, som också är på gång. Men vi ser med blotta ögat att Fredrik Linder, utvändigt om Ulf Olsson, nu trycker upp tempot med nummer 6, Shabby Bolin. Det är hans chans att vinna loppet. Ja, det är det. Oscar Palema har ju inte startat över den här distansen tidigare, och visserligen har det gått rätt så sakta, så att han bör inte vara speciellt mör än. Men Robert Berg där bakom med 8, Ågårds Nisse, ser ut där? Han ser jättefin ut, och det är, han har ju verkligen fått loppet här, och kanske är den som har mest speed i kroppen av de här tre hästarna. Nummer 8, Ågårds Nisse, kommer nu via tredje som fjärde, nummer 9, Prosatanoff. Där bakom finns även nummer 11, Foxtrot. En trio i bredd. Invändigt ett Oscar Palema som väl är aningen matt där framme. Här kommer 8, Ågårds Nisse. Bom, 2 mest betrodda hästarna är slagna. Det är 8, Ågårds Nisse, som har skaffat sig ett övertag. Nummer 9, Prosatanoff, som försöker det bakom. Kommer också nu i närkamp. 6, Shabby Bolin, försöker att komma tillbaka invändigt. Mellan hästar letar 12, Westside Fancy, lucka. Först till mål, 8, Ågårds Nisse. Varför vann Berg det här loppet? På en bra resa. Tredje raka för Ågårds Nisse. Du fick loppet, säger Daniel Olsson. Håller du med? Ja, det fick jag, men jag hade hellre haft ett annat spår. Men det var bara att köra ut på chans i början och hoppas på lucka, och det fick jag. Och luckan fick du precis nedanför din nybyggda hästägarläktare. Var det livat där borta? Ja, jag behövde inte smacka själv då i alla fall, kan jag säga. Säg något vackert om hästen. Nej, men det är en väldigt trevlig häst och han vill gärna vinna lopp. Och han är ganska oansenlig i kroppen och exteriören, men han vill vinna lopp och det duger länge. Det var många på din hästägarläktare, men jag kan lova dig, det är ännu fler på publikplats. Och det är klart man vill hylla en hemmaseger. Grattis! Det känns alltid kul att vinna hemma.
Robert Berg vann med nummer 8 Ågårds Nisse, även om marginalen inte var så där jättestora när mållinjen passerades. Vann loppet före 9 Protatan och nummer 12 Westside Defensive. Vinnaren åt 5,30. Segertiden 1,16,5, värdet 54 kronor. I vinstpotten idag över 48,3 miljoner kronor. Det innebär att en ensam vinnare enbart på 7 rätt kan ta hem 19 356 201 kronor. De här skorna tillhör Järvsöfaks delägare Magnus Frunk. Jag antar att du inte har på dem för att de är väldigt snygga. Nej, det har alltid varit mina turskor. Det började när jag var 3 år. Du har ju känt Järvsöfaks när han var liten. Hur var han då när han var en liten kille? Ja, en helt underbar häst naturligtvis. Kunde allting på en gång och gjorde allting rätt. Så redan då förstod ni att det var en stjärna, eller? Ja, jag tyckte det i alla fall. Han gick ju tillsammans med 6 andra så, och han var ju värst av dem. Hur stor del av hans liv har du? Vad innebär, vad gör du för honom? Egentligen inte så mycket. Det är Janne som sköter allting. Och jag menar, jag är mest med och njuter av när han springer och segerns sötma, som man säger. Senast förlorar han ju dock. Måste vara chockartat för er. Ja, det är lite konstigt det där. Man blir liksom ett liten chock direkt efter loppet. Men efter ett par, 3 minuter går det över och då tycker man ändå att travsport är roligt. Hur går det idag då? Ja, jag vet ju inte. Vi såg ju det sist att alla travlopp måste köras först. Men jag hoppas ju naturligtvis att han vinner. Skorna, de gör ju sitt till också. Ja, det får jag hoppas. Det är väl mer en kul grej. Men det är i alla fall roligt att ha dem på sig. Svenska folket hoppas också på seger, för Järvsöfaxhästen är nämligen säker på 96% av de inlämnade V75-kupongerna. Järvsöfax hade 5 raka segrar i SM 99-2003. I fjol så var han ju borta på grund av sjukdom. Nu är tanken att han ska vinna SM i år igen. Galopp inledningsvis för nummer 1 Ide Nors, Janne 7. Järvsöfax tas lugnt av Jan-Olof Persson, som dock är på gång via spåren. I täten 2 Nordgubben, det är titelförsvararen ifrån svensk mästerskap. Vann nämligen det här loppet förra året. Nu kommer 7 Järvsöfax upp på utsidan om nummer 2 Nordgubben. Jan-Olof Persson förmodligen ute efter ledningen. Jag kan inte tänka mig att Bo Eklöf har någon som helst tankar att svara täten med nummer 2 Nordgubben. Galopp för nummer 3 Kloxen. Ur den första svängen, Magnus 7 Järvsöfax är på väg mot täten. Hur känns det? Åh, helt underbart. Men jag är nervös, jag orkar inte prata nästan. Ja, och du ska få göra det igen, för du ska få en fråga. När tror du att Järvsöfax förlorade mot en svensk häst felfri senast? Ja, 98. En chansning. Ja, det var 1999, den 4 juli. Då fick han faktiskt se sig besegrad av Rolex K, som också är med i det här loppet. Han finns just nu 4 på innerspår, men nu är 7 Järvsöfax i täten. Hur pass mycket betyder just det här loppet med tanke på att han inte kunde vara med i fjol? Det är klart, det är väldigt viktigt här i SM. Det är i alla fall Sveriges bästa häst som ska koras nu. Hur tycker du att han ser ut där framme? Ja, jag är strålande ut som vanligt. Han ser alltid underbar ut när hästen. Det är bara att hålla med. Han är på väg mot 126 segern i karriären. Första 500, ni ska få en mellantid. En 20,7, strax en ny mellantid. Och den gäller första 1000 metrarna på nummer 7 Järvsöfax. Dit han kommer där, och han har travat varvet på en 24,6. Vad säger du om det tempot? Ja, det tror jag är rätt så bra tempo. Jag hoppas han drar på lite här sista 7-800. Vad har du sagt till Persson? Han sa ju själv att han inte hade sovklockan på alarmet när upploppet nalkades senast i Östersund. Vad har du sagt till honom innan? Nej, vi gav honom en backspegel i present idag. Men den sitter inte på sulken. Nej, inte just nu. Jag tror inte han behöver det. Järvsö faktiskt leder loppet med nummer 2 Nordgubben i rygg på ledaren som tredje 1. Trollfager först ytter, nummer 5 Järvsö Harry, andra ytter 4 Glöding, tredje ytter för nummer 8 Gran Ivar, och på gång då via tredje spår nummer 4 Glöding. Åke Svanset tar ett initiativ ifrån köpositioner på väg att hamna utvändigt om ledaren nummer 7 Järvsö faktiskt. Jan-Olof Persson, han är inte så tokig han heller. Han vinner nämligen mer än vart fjärde lopp han ställer upp i. Han har nämligen en segerprocent på 26, och Järvsö faktiskt leder nu när de ska ut på slutrundan, och publiken tar upp ovationerna ett varv för tidigt nästan, Magnus.
Ja, det, han är otroligt populär den här hästen och jag hoppas verkligen att han håller i det här nu från för jag vet vad han kan och det vet Janne också. Finns det något i hela världen som kan fälla Hjälpsö faktiskt just nu? Ja, naturligtvis finns det det. Med trav är trav och allt det, vi måste köra ända till mål. Så naturligtvis finns det. Han kan ju vara sjuk någonting och stanna, det vet man aldrig. Men han ser fint. Ledningen. Nummer 7 Järvsö Fax leder med längden till nummer 2 Nordgubben som följer i rygg. Det är 4 Glöding som är först i andra spår. De övriga har väl svårt att haka på i nuläget för nu har Blåkusk där framme. Jan-Olof Persson dragit upp tempot med nummer 7 Järvsö Fax. Och som det ser ut i nuläget, Magnus, så kommer han inte att förlora mot sina svenska konkurrenter idag heller. Nej, det ser jättebra ut nu här i sista kurvan. Jag är lite nervös, men det, han ser strålande ut. Håll i dig, Magnus, för nu är det bara upploppet kvar. Nu är det bara upploppet kvar. 7, ja. Järvsö Fax är det som leder. 4 Glöding finns först ytter. Försöker faktiskt att gå i närkapp. Persson, aningen orolig, är verkligen det bakom nummer 7 Järvsö Fax som har längden till nummer 4 Glöding. Persson manar på. 7 Järvsö Fax, 4 Glöding är det som försöker långt ut även titel. Försvarar nummer 2 Nordgubben. Men det är 7 Järvsö Fax som har längden till nummer 4 Glöding. Ja, till och med mer än så. Persson orolig med 7 Järvsö Fax stannar till här sista biten in, men ingen fara. 7 Järvsö Fax vinner. Magnus, känslor? Helt underbar. Jag menar, det här är ju, det är lite svårt här över 2,6 också. Han startar ju så väldigt sällan. Det är en gång om året bara över den här distansen. Så det är helt otroligt. Det är nästan, ja, jag gråter nästan. Så många segrar och ändå så taget. Ja, det är en helt underbar, fantastisk häst det här. Och jag älskar den här hästen överallt, tror jag. Ska vi gå bort och hälsa på dem? Ja, det ska vi göra, verkligen. Och av bara farten så tangerade han sitt eget svenska rekord över lång distans, 1.24,8. 7 Järvsö Fax vann svensk mästerskap 2005, gjorde det före nummer 4 Glöding och tredjeplatsen till 2 Nordgubben. Vinnaråldet 1,02, tvillingen 7,4 eller 4,7 betalar 6,88 i odds och värdet på V75 nu 55 kronor. Fax sjätte seger i SM. Men det såg inte så lätt ut på upploppet ändå. Nej, det var ju bra hästar, Glöding och Nordgubben. Och han låg på ganska hårt under vägen och det blev en fin tid, 24-8-2-6. Så att det är bra. Var du orolig någon gång? Ja, lite orolig i sista kurvan för jag kände att jag inte hade så mycket kraft kvar. Är det någonting som man bör oroa oss andra? Nej, det tror jag inte. Men han börjar bli 11 år då. Men än håller han undan. Man kan ju tycka ändå så att ni ska vara luttrade. Magnus, han var tårögd efter segern. Så många segrar och ändå så otroligt mycket känslor. Ja, men det är ju fantastiskt hela tiden. Det är ju det och man vet ju aldrig när det blir den sista. Så att, det är ju roligt. Magnus berättade att du hade fått en backspegel idag. Du använder den inte. Jo, jag tittade här i sista kurvan. Och då såg jag ju att det var fara och färdig. Så att då drog jag tussan och körde. Stort grattis. Tack så mycket. Daniel har studerat lite utrustningsförändringar. Vad har du upptäckt? Jag såg här att Hultman återigen satt på det helstängda huvudlaget på Jaded. Och det är väl för att få han mer fokuserad och rappare från start. Vad kan det innebära? Hästen har ju en tendens att hetsa upp sig väldigt mycket. Jo, det har han gjort. Det visade han ju förra gången i finalen. Men över den här korta distansen så kommer det att gå så pass fort så att jag tror inte att han kommer att ödsla någon kraft i onödan.
övriga förändringar, Kungliga Väck till exempel? Såg jag också att Svantebåt hade satt på ett helstängt huvudlag, och det är väl samma där. Han vill ha en betydligt rappare, och Svante uttalade sig tidigare här i veckan att de ska göra allt för att vinna loppet, och de tar en rövare och sätter på ett helstängt på honom också. Vad kan vi förvänta oss av den här E3-finalen? Ja, som det ser ut så blir det väl vild rusning, och det är klart det kan bädda för någon tredje. Det är ju jättefina hästar bakom här, men hoppas det blir ett fair lopp, så ska det bli intressant att se. Och den ägare vars häst vinner E3-finalen kan vänta sig en liten nett pricheck på 800 000 kronor. En struken häst är nummer 6, Jasmine. Favorit i loppet är nummer 1, Jadil och Örjan Kildström. Daniel, om Lars Lindberg bakom nummer 3, Kungliga Väck, tidigt märker att han inte tar sig förbi nummer 1, Jadil, tror du att han då ger upp sina spetstankar? Ja, spetstankarna kommer han att ge upp, dock inte loppet, men då får han nog tänka om att ändra taktik. Finns det ändå risk att Jadil kan ligga på alldeles mycket trots att han inte får press? Ja, det gör det ju, i och med att han går med helstängt huvudlag, och Örjan bett om att få full fart, så kommer det säkert att bli det också. Ett Jadil öppnar bra, 3 Kungliga Väck inte alls med, istället 2 Tjena Ås som finns på utsidan om nummer 1. Jadil uppvaktar i alla fall de första 150-200 metrarna. Långt ut i vida spår även nummer 7 Jokose och nummer 8 Ringside. Det är faktiskt Alexander Heisholt på utsidan som pressar på nummer 1 Jadil. Hur ser det ut? Ja, det var hur stabilt som helst för Jan. Han behövde inte släppa av någonting överhuvudtaget. Det var lite kubbning, men Örjan hade han väldigt fint i handen, och det ser inte ut som att han ligger på någonting heller. Galopp för nummer 5 Bertuzzi, första svänggalopp i inledningen för nummer 10 G-moll. Intressant mellantid, första 500 meter på 1:10. De passerar dig, Daniel. Hur tycker du att ett Jadil ser ut jämfört med då E3-finalen på Romme? Ja, det är ju som natt och dag. Han såg ju bländad fin ut då också auktionsmässigt, men att han ser ju betydligt mer samlad ut idag. Ledare med nummer 9 Ferrari Broline i ryggen, först ytter nummer 2 Tjena Ås, andra ytter perfekt placerad 3 Kungliga Väck, tredje ytter för nummer 4 Västerbo Miguel. Trean på innerspår är 11 Docke Kemp, längre ner följer sedan invändigt nummer 7 Jokose, följ längre ner av 5 Bertuzzi och nummer 12 Star Weiser, men det är nummer 1 Jadil som leder. Örjan Kildström uppe för att passera 1000 meter, kommer till varvning där, och en klocka stannar på 1:11,3. Ja, det är ju ett fortsatt friskt tempo, men det var ju ungefär vad vi kunde förvänta oss här idag, och som Jadil ser ut här nu i ingången till sista kurvan, så ser han ju rent lysande ut. Det ser ut som Örjan på leken. Det syns inte att Jadil springer 10 första 5 och 11 första varvet i den aktion han har. Nej, han lägger ohyggligt mycket mark under sig, och Örjan ser bara till att packa upp här nu, för han packar upp fältet, för han har ju Ferrari Broline i rygg, och den har ju naturligtvis respekt för. Men han har också nummer 3 Kungliga Väck som nu kommer via tredje spår. Upploppet återstår mitt i banan, även nummer 4 Västerbo Miguel. Ett Jadil där invändigt, här kommer Kungliga Väck längre ut, även nummer 4 Västerbo Miguel. Invändigt så är Jadil slagen. Här är Kungliga Väck som är på väg att ta över. 4 Västerbo Miguel är det som utmanar. 3 Kungliga Väck, han är kung i kullen. Och Svantebåt då, han har tagit 6 utav de 8 senaste E3-finalerna. Nu tar han ytterligare en, och Nestor själv som sitter i sulken, han är inte så tokig han heller, han heter Lars Lindberg. Kungen vann igen. Svantebåt, E3-kungen, 7:e E3-segern, hur känns det här? Ja, det känns helt underbart, och det har ju varit lite en slagande underläge i det avseendet, för alla tycker att Jadil har varit naturligtvis bäst, men han är naturligtvis väldigt, väldigt bra, men visst känns det lite grann som att min är väldigt allround i alla fall. Vilket enormt upplopp. Hörde du jublet på läktarplats? Nej, jag skrek själv. Jag vet inte. Men hade du de här förväntningarna på förhand? Som sagt, alla pratar Jadil och starten. Ja, ändå så måste jag ju berömma Lasse. Han är ju helt underbar i det avseende. Vi lägger om taktik och gör sig att det inte går att få ledningen och lägga om det på en tiondel sekund. Det är strångt gjort. Det är synd att det inte finns några evighetspiller för den mannen. Vad ska du säga till Lasse Lindberg när du alldeles strax är fram hos honom? Nej, det finns ingenting att säga. Han är helt underbar som man. Och vi kan varann så väl. Så att han betyder liksom det mesta för mig egentligen. Grundplåt under alla år och fortsättningstillgångsstrång. Du får hälsa honom grattis. Och så grattis till dig förstås. Det ska jag göra. Luxury Ås, Everest Ås, Kungliga Väck och Kungliga Väck. Där har ni Lars Lindbergs segerkvartett hittills i E3. Nu vann alltså Kungliga Väck även den korta vägen, finalen, före 4 Västerbo Miguel och 12 Star och Iceman. Vinnaren åt 4,10. Tiden är 12,9. Värdet efter 3 avdelningar 103 kronor. Jadil tog plan enligt ledningen, men vad hände sen på upploppet? Ja, han blev trött helt enkelt. Han blev lite pigg och låg på lite för mycket då, men samtidigt så blev han mer trött än normalt också, så jag tror inte att det var hela sanningen. Ett veterinärbesök i veckan kanske? Han kommer väl säkert att kollas upp, det tror jag säkert.
Nu är V75s fjärde avdelning. Det handlar om klass 3. Struken häst är Totti T Dream. Innerspåret har då favoriten. Två Soldier Homeline tillsammans med Ulf Eriksson. Åsa, du har pratat med tränaren till två Soldier Homeline, Steven Karsum, och han är aningen orolig. Ja, han var lite fundersam faktiskt över huruvida hästen skulle klara att hålla ledningen. Finns risk att han fastar invändigt? Gör han inte det, då hade han väldigt höga tankar om segerchansen. Strax får vi svaret. Bilen släpper iväg de rakna, nummer 2 Soldier Homeline. Utifrån kommer Daniel Olsson med 5 Bumblebee Mail. 5 Bumblebee Mail är på väg att ta över täten, och så galopperar invändigt nummer 2 Soldier Homeline. Favoriten galopperar. Undrar om det var trångt där. Du står precis där det hände. Jag tyckte faktiskt inte att det såg trångt ut. Hästen blev förmodligen generad och störd, men det var nog inget orättvist från Daniels sida. Sjustar och Voodoo har också galopperat inledningsvis. 5 Bumblebee Mailer som leder. Upp på utsidan kommer nu nummer 3 Junction. Erik Karlsson provar för att nå täten. Frågan är vad Daniel Olsson gör invändigt med nummer 5 Bumblebee Mail. Han svarar och Erik Karlsson får ta upp sin häst igen. Och jag tror att det har gått undan ordentligt första 500 meterna. En 11 här i klass 3. Ja, det är faktiskt bara sekunden långsammare än vad man öppnade E3. Ja, och det säger ju en hel del. Kanske lite förvånad att Daniel Olsson svarade Erik och Junction. Junction är ju faktiskt en riktigt bra häst och en bra rygg då. Nummer 3 Junction följer då därmed i rygg på nummer 5 Bumblebee Mail, som har täten och är ute på slutrundan. Först ytter nummer 10 Giant Player. Perfekt placerad som tvåa i andra spår. Nummer 11 Mr. Hillspot, 3 på innerspår 9 Logo Singing. Längre ner följer sedan nummer 8 Jojo Farming, 4 Fly Me High, där den sistnämnda nu är på gång via tredje spår nummer för att passera 1000 meter. Längre ner finns även nummer 12 Catch Me La Day, ett varv som nummer 5 Bumblebee Mail har travat på en 15,5, och det är ett ganska så väl samlat fält ändå med 500 meter kvar till mål. Fördel vem? Ja, jag funderar på det också. Bumblebee Mail är ju inte den starkaste kanske av alla, men det går ju väldigt bra ut just nu för Daniel Olsson. 5 Bumblebee Mail som leder i utgången utav den sista svängen har i ryggen nummer 3 Junction. Försöker via spåren, det gör nummer 11 Mr. Hillspot. Först ytter nummer 10 Giant Player. Olsson invändigt med 5 Bumblebee Mail, 10 Giant Player i andra spår. Försöker i tredje, gör nummer 11 Mr. Hillspot. Långt ut nummer 8 Jojo Farming. 5 Bumblebee Mail kommer nummer 11 Mr. Hillspot, liksom nummer 8 Jojo Farming. 8 Jojo Farming är hästen som går fortast i nuläget. Segern i V75s fjärde avdelning kommer att gå till Pasi Aikio. Även om nummer 12 Catch Milla Day spurtar strålande, så räddas 8 Jojo Farming av mållinjen. Och små marginaler, men seger dock till Pasi Aikio. Och därmed en riktig överraskning på V75-spelet när 8 Jojo Farming vann loppet före nummer 12 Catch Milla Day, som spurtade bra. Tredjeplatsen till nummer 11 Mr. Hillspot. Vinnaren åter till 77,41, tiden 1.15,2 och värdet upp nu till 4572 kronor. Kretsen kring favoriten nummer 2 Soldier Homeline hälsar att orsaken till galoppen var helt enkelt ett alltför kraftigt speedryck i starten. Nu är det dags för galopp. Vi ska be och ge oss till Göteborg, och det är väldigt mycket tjejsnack där idag. Mycket välkomna till Göteborgs galopp. Här är det kvinnorna som dominerar av Här inne har han stått i natt, den stora favoriten till segern i Sundsvall Open Trot. Pratar förstås om Jide Palema, som alla förväntar sig ska vinna. Linda Svantesson har skött hästen ganska länge. Känns det som tuffa krav från spelare och experter? Jo, det är klart det blir. Man blir alltid påverkad. Men jag vet ju att allting är bra med hästen så här långt. Och är han bara frisk och kry som... Så ska det nog gå bra. Ja. Om han vinner eller när han vinner, känns det som en lättnad eller blir det pur glädje från din sida? Det är pur glädje, absolut. Tycker du att det är rättvisa krav som spelarna och experterna ställer på honom? Han är trots allt ganska många år nu. Ja, det är klart. Han har varit så bra nu. Så att det är... Nej, det ska nog gå bra. Har du märkt av några ålderskrämpor på Jide Palema? Nej, han är lika pigg och alert som vanligt. Så att det har jag inte. Det är alldeles strax dags för start. Var kommer du befinna dig under loppet? Jag står väl bak i någonstans som vanligt. Och gömmer dig? Ja. Det. Och som tur är så sitter vi i kommentatorskytten. Vad talar emot ett Jide Palema? Finns det något? Nej, egentligen inte på förhand, om man är i samma författning som vi har varit bortskämda med att se han här på slutet. Nu innerspår bakom bin, och jag tror knappast att han tar sig förbi från början heller.
1 miljon kronor väntar vinnaren av Sundsvall Open Trot. Det här är ett riktigt kanonlopp. Samtliga hästar som startar här håller ju absolut högsta klass, och det är flera av dem som känns formstarka också. Där går starten i Sundsvall Open Trot 2005. Invändigt Gide Palema som sprintar mot täten utifrån, så försöker de, men de gör det förgäves i alla fall inledningsvis. Sugar Wind längre ut liksom nummer 6 Giant Tube, men Gide bara formligen flög till täten. Ja, han bara på ett par steg så rasslade till, och de var ju inte ens nära att ta en längd på honom. Nummer 4 Sugar Wind, Roger Malmqvist på väg att backa ner sin häst i rygg på Gide Palema som tredje, nummer 6 Giant Superman. Sedan följer längre ner invändigt nummer 2 Jojon Durban och Örjan Kihlström. Första 500 meterna för Gide Palema som nu får Giant Superman på sin utsida har inlett på kilometertiden 1.09,1. Ja, det var ju en visslande snabb öppning. Det är ju hästar, de här hästarna tål ju sån här öppning också. Det blev ju lite en körning, en extra bit i och med att Roger Malmqvist körde till för att få luckan. Och vad kommer hända nu? Ingenting, nu kommer det att bli stiltje i fältet här. Jag pratade med Fredrik Larsson här före eftervärmningarna, så han var jättenöjd med Giant Superman, och han trodde väl på förhand att han skulle få den här positionen, men han kände sig inte missnöjd med det, utan han trodde liksom att han, det var det bästa lopp han kunde få för sin häst med de här förutsättningarna, och det kändes väl som att han körde för, ja, max ett andra pris. Väg upp att passera 1000 meter, då är de sida vid sida, Gide Palema och Giant Superman, 1000 meter på 1.13,2. Andra ytter för 3 Classico med rätt rygg, ledaren för 4 Sugar Wind, 3 på innerspår 2 Jojo Durban, 3 ytter för 5 Malabar Circle, och längre ner finns duon 7 Ebbes Arne Elg, avslutar i andra spår gör med 8 Spring Ray. Och i Svanset har vunnit Sundsvall Open Trot vid 2 tidigare tillfällen. Han vann med Gide Palema 2003 och han vann med Sugin 1998. Vad ska kunna fälla kung Gide nu? Ingenting som det ser ut. Han ser ju rent bländan ut i ledningen nu. Frist gående, så det känns som att han bara väntar på att Åke ska släppa åt han grejerna. Fredrik B. Larsson uppvaktar på utsidan med Giant Superman, men han ser också lysande ut i nuläget. Och nu kastar Björn Goop loss ifrån jumbo-position med nummer 8 Spring Ray. Och han har en sylvass avslutning. Ja, han får ju tyvärr väldigt dåliga utgångslägen varje gång och får tunga lopp, men gör det ju fantastiskt bra ända in på mållinjen. Titta Fredrik B. Larssons kroppsspråk bakom 6 Giant Superman och jämför med Svanstedt bakom 1 Gide Palema. Ja, Åke sitter ju helt nöjd i det här läget och ser ut som han har ton i tömmarna, och han kommer nog att forsa ifrån här när han släpper åt han in på dem. Nummer 8 Spring Ray kommer mitt i banan, där bakom även nummer 5 Malabar Circle, och så är det Gide Palema in, men nu är Svanstedt orolig. Här kommer Spring Ray och här kommer Malabar Circle. Hur är det ställt med Gide Palema egentligen? Här kommer Spring Ray och han skaffar sig övertaget. Har vi tronskifte på gång i svensk transport? Det är möjligtvis att det är så att Spring Ray kopplar greppet på Gide Palema. Ja, vad fantastiskt insats av Spring Ray, men jag tror inte det var helt hundra med Gide Palema idag heller. Herregud, vilken insats av Spring Ray. Oj, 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 säger jag. Tronskifte skriker Patrik Skoglund. Ja, det är klart att den här hästen har varit på tur för en stor seger, för att han har gjort många bra lopp och det har varit en coming horse hela tiden, och nu var verkligen pricken över hit idag. Sämsta läget, och här är du som vinnare. Ja, det har varit körning in i första svängen och det blir mjölksyra för de andra. Jag satt bak och bevaka, och det var skapligt tempo första 1000 absolut, och det gynnar ju oss sen, men sen gjorde hästen ett fantomlopp. Verkligen, 2,6 miljoner på kontot hittills i år. Vad kan vi förvänta oss? Nej, vi får vara nöjd med det här. Nu får vi se vad det blir sen. Ta en start i tag, och har alltid gjort med den här hästen, så att det är en kanonhäst. En riktig stjärna, va? Ja, det tycker jag i alla fall som får köra dem. Stort grattis. Tack så mycket. När Bergsåkers 212 meter långa upplopp återstår, sig Gide Palema ut som en vinnare. Ja, när de gick in på upploppet så satt ju Åke jättebelåtet, men så fort han kom in på rakan så får han ingen riktigt gensvar utav Gide heller. Gide Palemas insats? Nej, det var ju klart tveksam. Han gick en fin tid och gick väl ett godkänt lopp, men inte som vi är vana att säga. Hur bra var Spring Ray? Han var otroligt bra och visar ju nu att han är etablerad i den absoluta eliten. En riktig stjärna har du, och Björn Goop är väldigt stolt över att få köra den. Hur är det att träna honom? Ja, man är väldigt stolt att få träna hästen också naturligtvis. Är du rörd i det här läget? Ja, man tror inte att det är riktigt sant när centra läget och besegra sådana här fina hästar som Gide. Så det är fantastiskt. Vart får vi se Spring Rain nästa år? Man kan ju bara fantisera. Ja, vi får framtiden utvisa. Hur firar du ikväll? Åka hem. Lycklig resa. Ja, tack. 1 miljon till ägarna. Jägersro Klass kommanditbolag med segern till Halmstad. När 8 Spring Ray vinner Sundsvall Open Trot 2005. För 1 Gide Palema och 5 Malabar Circle Ås. Oddset 6,77. Tiden 1.12,7. Och värdet 43 743 kronor.
Rätt vet 3, 8, 8, 6 stycken andelar för vardera. 48 906 kronor. Jiddy Palema höll inte idag. Vad är din förklaring? Jag fick ju stryk av en väldigt bra häst, Springrej, och jag var under utveckling hela året. Och jag har ju närmast mer och mer för varje lopp, men sen så pullade Ide ganska hårt idag för kusken utvändigt smackade hela loppet och Ide svarade på det. Och jag tror att han tappade lite löft så att han låg på alldeles för hårt. Är det någonting som han betett sig så tidigare? Nej, men de brukar inte smacka så heller, men det var första gången det. Så det var inte ditt fel och inte hästens fel? Nej, men han brukar ju aldrig pulla i loppen, men idag gjorde han det. Det är ingenting som bekymrar dig för framtiden? Nej, det är det inte. Att Glenn Norman anser. Det är ingen snack om saken. Vem av Glenn Norman och Peter Dahlin, den sistnämnde som tränar Lascaux, som har vunnit lottningen? Nej, Glenn är säkert jättenöjd. Han kommer i varje fall vara före Lascaux in i första kurvan. Så får vi se hur pass positionerna formerar sig. Vi släpper iväg dem där. Två Majesty of Rock öppnar bra. Lascaux laddas också utifrån tillsammans med Jorma Conti. Utifrån kommer också nummer 7 Dimman. Där invändigt finns också nummer 1 Global Derby mellan hästar nummer 3 Alex Broline. Körning om täten 8 Lascaux är ordentligt på vingel ute i fjärde spår inledningsvis. Ja, det var tjockt innanför där. Det var riktigt positionskrig in i kurvan här. Och nu ska vi se, nu är det ju så att Jorma ligger i tredje spår före Erik här redan nu, så att det blir ju ändå efter 500 meter körda Lascaux före. Och frågan är vad Håkan Skoglund där framme i täten gör med nummer 1 Global Derby, som inleder första 500 meterna på kilometertiden 10,9, och Lascaux, han är inte ner i andra spår förrän där, tror du Conti och fortsätter sitt avancemang? Nej, det tror jag inte. Det kostar en hel del första 500 för han att komma fram där, och den i ledningen ser ju väldigt, väldigt het ut också. Så att jag tror inte Jorma bryr sig om den speciellt mycket. Den kommer ju att falla på eget grepp om man ödslar så här mycket krafter. Lascaux, som har gjort 2 stycken starter efter uppehåll, har 2 raka segrar med sig också inför den här starten. I rygg på leden där finns nummer 3 Alex Broland och Erik Karlsson. Han gottar sig säkert bakom nummer 2 Majesty of Rock, som finns i tredje ut, och har framför sig också nummer 7 Dimman. Ja, löstes ju bra. Risken är väl här nu när Erik blir tvungen att avancera här att han inte får någon rygg att gå på. Då kan det bli tung väg fram, men hålls tempot uppe här så gynnar det ju ändå de som inte har lagt bort något. Det gör det ju. 12,8 första 1000 metrarna. Ja, det är alldeles för fort åtminstone för ledan Global Derby här. Längre ner i andra spår 5 Lucky Dream BL tillsammans med Peter Eriksson har med sig 9 Wealthy. Följd längre ner av nummer 10 Pride Brother, avslutar gör nummer 11 Hot Tub. Invändigt så finns även nummer 6 Kip Keter Zoom och nummer 4 Sven-Erik Palema. Ut nu på den sista bort till långsidan. Nu är grollen på gång. Nummer 2 Majesty of Rock, och då biter det bra när de har 600 meter kvar. Ja, går kolossalt fort på långsidan här nu. Och det ser inte ut som att ens Jorma kan svara med Lascaux. Nummer 2 Majesty of Rock har gått en oerhörd långsida på väg att skaffa sig övertaget in i slutsvängen. Och nummer 8 Lascaux ser ut att vara akterkeglad. Och nummer 2 Majesty of Rock har lämnat. Och Lascaux skiftar dessutom i travet, har inte sin bästa dag. Det är 5 Lucky Dream BL och 9 Wealthy som tar upp jakten. Frågan om de gör det på jävels. Ja, det ser så ut. Majesty of Rock ser ju fortsatt otroligt fin ut. Den som kan avsluta visslan, det är ju Wealthy, men det är fortfarande långt, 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 långt fram. Han har ryggen på nummer 5 Lucky Dream BL när upploppet är kvar. Då är det invändigt Majesty of Rock, så tryter krafterna. 7 Dimman försöker liksom nummer 5 Lucky Dream BL. Här kommer 9 Wealthy. Fortfarande 2 Majesty of Rock med grepp. 9 Wealthy avslutar visslande. Grollen eller den bruna hästen, det är Majesty of Rock eller Wealthy. Adelsson eller Kihlström först till mål. 9 Wealthy som hinner dit. Han kan avsluta. Ja, Sylvas avslutning, och prioriterar ju lite på att Erik körde alldeles för tidigt med Majesty of Rock. Och det gjorde han med 700 meter kvar till mål, och då gick det undan. Gick otroligt fort på bortre långsidan. Det hade ju ändå gått fort redan första varvet, och kastar man loss så här våldsamt på långsidan så sitter det i benen till slut. Och det var något annat som satt på benen till slut också för Majesty of Rock. Berätta vad det gäller utrustningen. Ja, han har ju så här knäkapper på frambenen, och bägge två faktiskt lossna och hänger i karlederna på han, och det är ju inget plus det heller. Kan han ha förlorat loppet på det? Nej, det gjorde han inte, utan det var ren mjölksyra. Resultatet då utav V75s sjätte avdelning silverdivisionen. Seger till 9 Wealthy som vann före 2 Majesty of Rock och nummer 11 Hot Tub. Oddset 4,65, tiden är 13,5, värdet nu 122 606 kronor. Eventuell V75-utdelning. 5 Robis Ingo, 297 000 kronor, lite drygt över 1,3 miljoner med 2 Night Shift och 10 Lancaster.
Eventuella dagens dubbelodds nummer 5 Robis Ingo betalar 17,34 och mest här med 10 Lancaster 148,75. Strukna hästar i V75 och slutningen 7 Claim och nummer 12 är Dama. Startbilen accelererar, släpper iväg dem där. Bra öppnar nummer 2 Night Shift, invändigt också nummer 1 Talangsund. Utifrån kommer hastigt nummer 5 Ruby Singo som är på väg mot täten för Stig och Johansson. 2 Night Shift jagar ryggleden, men det är också nummer 1 Talangsund. Det tar långt in i den första svängen. Talangsund hade benen där och kommer att få rygg på 5 Ruby Singo som tog hand om täten och han visade solform i sin senaste start. Det gjorde han verkligen, och nu är ju mycket mycket vunnet också i och med att han kunde få ledningen, och flera av de värre konkurrenterna kom ju lite snett på det. 6 BBS Baltasar kom verkligen illa på det, kvar i tredje spår när de strax är på väg upp för att passera 500 meter. Kommer då att bjuda nummer 3 Colorado på positionen 2 i andra spår. Första 500 metrarna har inletts på kilometertiden 1.13,2. Och då sänder Berg också 11 Västerbo Montoya. Varför? Ja, men det är också en häst som har visat full form här. Och han provar han försöker. Ja, han försökte nästan överrumpla stigen kort biten, men det var ju bara att ge sig. Finns på utsidan om nummer 5 Rubis Ingo, 11 Västerbo Montoya, ryggledaren för nummer 1 Talangsund, andra ytter för 6 BBS Baltasar, tredje ytter då för Jim Frick och nummer 3 Colorado. Frågan är om han laddade med Colorado eller inte, för han var väldigt medioker från starten den här gången. Ja, det såg inte ut som att Jim körde någonting på han, utan han räknar nog med att det skulle bli lite körning, och det kostar ju alltid att vara med om man inte kan vara så kvick så att man kan snå åt sig ledningen också. 1000 meter 15,5. Ja, det är ett normalt tempo. Det är ju för den här klassen fullt normalt. 3 på innerspår, 2 Night Shift, 4 på innerspår, 10 Lancaster, fjärde ytter 9 Conchita Kemp, följt av duon 4 Lugarson Soleil. Avslutar fältet med 800 meter kvar, gör 8 Star och True Blue. Ut nu på den sista bort till långsidan. Johansson med grepp med 5 Rubis Ingo. I rygg på ledaren sitter Fredrik Linde med gott om krafter kvar med ett Talangsund. På gång via tredje spår nummer 9 Conchita Kemp. 6 BBS Baltasar har i nuläget svårt att följa i andra spår, ser ut som när han plötsligt får förnyade krafter. Och Sören Eriksson är istället på gång via tredje spår. Det såg i alla fall ut så. Ja, han är trög bakom häst. Jag vet inte om det stänk han kanske inte gillar, men brukar Torinan få fritt fram. Men ser ju inte direkt pigg ut i det här läget. Det är ju däremot Rubis Ingo och hästen som tassar i rygg, nummer 1 Talangsund. Jättefin häst som också har kommit lite snett på det på slutet. Men jag tror att Talangen får sitt lopp här. Han är väldigt effektiv och speed om man skulle få lucka nu. Men Johansson är fullt medveten om att Fredrik Linder sitter i rygg med 1 Talangsund. Han leder med 5 Rubis Ingo, 6 BBS Baltasar kommer via tredje spår. Längre ut även nummer 9 Conchita Camp. Linder letar lucka med 1 Talangsund. Fortfarande Johansson med greppet. 5 Rubis Ingo som leder. 1 Talangsund finns där bakom. Mitt i banan kommer nummer 9 Conchita Camp. Långt ut i banan även 10 Lancaster. Lucka för nummer 1 Talangsund. Rubis Ingo sticker undan där framme. Talangsund får lucka mitt i banan 10 Lancaster. Först till mål 5 Rubis Ingo som håller dit. Ja, nästan en kuskseger. Ja, det måste vi säga. Han måtte in det snyggt. Johansson avslutar V75-omgången. Stig och Johansson avslutar avdelning 7 med Rubis Ingo. Väl värd den här segern, känns det som. Ja, han har gått bra här tycker jag en längre tid, och han är okomplicerad hästen. Startsnabb och lättplacerad. Du fick beröm från killarna uppe i hytten. Kuskseger, säger de. Ja, jag fick ju bekymra mig för lite grann av omgivningen här sista biten, och det är klart att det inte alltid är lätt att få dem att tända om när man har pullat upp som jag gjorde då 200 kvar, men han gjorde det i alla fall. Det var snyggt utav han. Lite tur hade du också tidigare idag utanför V75. Du vann ett fyrhundslopp med Citation. Berätta. Ja, Vitas fest blev ju diskad, men uppgifterna säger nu att Citation ändå var först i mål. Men då så, lycka till vid framtiden med den hästen. Sen igår så vann du E3 storfinalen med Lotus Chic. Vilket betyg får hästen? Hon var jättefin faktiskt. Hon gjorde allting rätt i loppet och vann på ett bra sätt med krafter kvar. Sen att många av de bättre konkurrenterna gjorde bort sig, det rår inte hon för. Om du rankar henne i kullen, vart hamnar hon då? Jag tycker att hon är en av de 5 i alla fall i det här läget. Nu har vi några stora lopp kvar, va? Så får vi se när krutröken har lagt sig fram i höst här. Ja, hur ser framtidsplanerna ut? Ja, det är också Breeders' Crown som är kvar, de stora uppgifterna. Sen finns det förhoppningsvis några andra lopp också. Grattis till en väldigt lyckad helg i Sundsvall. Tack så mycket. Stig H. Johansson, ingen snack om att han haft en lyckad helg här i Sundsvall. Nu sätter han punkt för V75-5. Rubis Ingo som vann för 1 Talangsund och 10 Lancaster. 84,05, tiden 15,3. Det är V75-rad 873-8895. 7-1 betalar 297 787 kronor. 6-1 387 kronor. Och man får 34 kronor för 5-1. Dubbelkombinationen 9-5 oddset 17,34.
Över 15 300 personer kom till Bergsåker idag. Nu är de på väg hem, men med sig i ryggsäcken så har de ett gäng fina sportsliga prestationer. Det måste vi säga, det har varit en toppen dag. Både Kunglavec och Järvsöfax var ju fina vinnare, men de kommer ändå lite i skuggan av Springray tycker jag. Har Sverige fått fram en ny internationell stjärna? Ja, det tror jag. Han har verkligen under året visat att han kan växa in i den äldre eliten också. Han var bra som ung häst, men han har successivt plockats in här nu bland de allra största. Och den här är riktigt, riktigt bra. Det får bli slutorden ifrån vinnare V75 den här lördagen. Med trav blir det i TV4 imorgon klockan 17.10. Då hämtar vi V65 ifrån Vaggeryd. På återseende, hej.